Tja som Måns Fifuli där, välkommen till en skådbild jag tänkte göra på ett bra 100k-log nu man kan använda i slutet så här på FIFA. Och ja, vi drar väl igång och bygger helt enkelt. Och i mål kör vi Peter Cech, bästa målvakten på spelet, alltså. Jag vill inte snacka om han så mycket. Så mittbackspar har vi Boateng som ska vara där. Och sen David Luiz, sjukt stabila, stora, starka mittbackar. Högerback, Filip Lahm. Riktigt snabb lag, rätt så snabb, grymma passningar, grymma dribblingar och bra försvar. Vänsterbacken kör vi med klischee, bara pace på den där killen egentligen. Ganska bra heading och sånt också. Här kör vi Schweinsteiger, eller ja, Schweinsteiger ska vara där. Han är stor, stark, inte så snabb men han skjuter riktigt bra, bra passningar och bra försvar. Här som CM har vi en CDM, och det är Ramirez. Sjukt snabb, high work rate, så han springer som ett djur den här killen. Han sjukt bra alltså. Sen här kör vi som, eller som CM, andra CM är en Cam eller Com, och det är Oscar. Han har inte testat så mycket faktiskt på FIFA så jag vet inte om han är så bra, men han har i alla fall bra passningar, bra tempo och bra dribblingar. Som vänster ytter kör vi med Danny, en kille jag har packat i free pack så att... Ja, han har inte gjort season också, så den här killen har väl haft en bra säsong. Och ja, högerytter kör vi med Hulk. En av de bästa laget tror jag faktiskt. Jag har inte kört med det här laget så jag vet inte än. Men riktigt bra i alla fall, testat han förut och han har varit riktigt bra. Och sen nu till den intressantaste. Second in form, jag tror det är second in form, Rondon. Köpte han för nästan, eller 13 000 ungefär. Och jag mötte min kusin i en match faktiskt. Och då hade han Rondon. Och han sa att han var grym. Han tyckte att jag skulle göra en skådbilder och köpa han och allting sånt där. Så då gjorde jag väl det helt enkelt. Och här har ni skådet jag hade tänkt att köra med. Och jag tänkte köra en match för att annars jag hinner ingen mer faktiskt. Och ja, vi drar väl in i den matchen nu helt enkelt. Ja, då kom vi in i match här nu mot, ja jag vet inte riktigt, FC Brasil. Så jag vann av för lag, om det är något bra eller om det är något skitdåligt. 83 betyg, 100 kemi. Och ja, han har Blaszczykowski som CM, det är ju riktigt bra. Eller inte alls bra. Han har ju Royce är bra. Han har ganska bra Bundesliga-lag. Så han är helt fel tränare, men ja. Ja, vi drar in i matchen i alla fall. Lahm, Ramirez, heading OP, Rondon, nej David Luiz, nu då Rondon, och nu då! Ja då, den går inte sist, vem är det som trycker dit den, det är Danny. Nummer 9, 9:e minuten, Danny, 1-0. Och vilken passning, det är Ramirez, knässet med vänstern, och rull! Ja då, Hulk trycker dit den. 20:e minuten. Hulk trycker dit 2-0. Och ja, jag har nog den här matchen. Och kolla den där varianten. Alltså Rondon, 99 skottkraft. Men skottet var inte ens bra. Tåren av Boateng då. Nej, bra Peter Cech. Alltså han är för bra på det här spelet alltså. Tar en check. Jag såg nyss att han var bra. Och sen gör han sådär. Han kommer säkert ge mål på hörnan nu. Bara för det där. Uff. Ja. Där har vi halvlek. Det står 2-0 till mig. Och det är jämnt i bollinnehavet. Men jag har ju skotten och skotten på mål. Så att det här ser jag väl till att vinna helt enkelt. Vi testar en skillrun nu här istället, eller inte istället, utan vi testar en skillrun här. Är han AFK eller? Ja, nej, det funkar inget bra i alla fall. Nej, undan. Bra check! Alltså det är helt sjukt, han är för bra, köp han! Men fast det är slutet på FIFA 14, men alltså ändå, det är värt. Köp Peter Cech, säger jag bara. Nej, han får inte ge mål nu, bra.
Ja, han gör det. Han drar en rage quit och förlåt om jag låter lite tråkig, men jag är skittrött. Och ja, det var väl allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Klicka på gilla-knappen om ni tycker jag ska ge mer scorebuilders på FIFA 15 också. Kommentera vad ni tyckte. Följ mig på Instagram och prenumerera på min kanal. Men det var väl alltså att vi hörs i nästa video helt enkelt. Hej då. Jag som sagt, jag slutar med alla mina serier, så det kommer väl typ pack openings, kanske squad builders.